Hej och välkommen tillbaka till kanalen. Idag står jag här och ska utmana Stefan Rehn och det är ett rent nöje att få träffa dig. Goddag. Du förstod det, rent nöje. Jag förstod det. Okej, inga englande scenskämt med nu då. Nej. Jag är alltså här med Stefan Rehn och som tränare och fotbollsspelare, rätta mig om jag har fel, men det är alltså 6 SM-guld med IFK Göteborg, 3 SM-guld med Djurgården. Och du har ett VM-brons också. Ja, jag har nog bättre koll. Jag börjar räkna. Ja, det kan nog stämma. Alltså, det är ingen dålig meritlista. Men vi ska se ifall du kan utöka din meritlista idag genom att ta kungen, fenomenet, legenden, Clueless Swede helt enkelt. Fortfarande obesegrad. Tog Gravelli i senaste episoden, så att... Ja, det skulle bli kul. Ja. Det blir kronan på verket. Exakt. Så vi kör igång. Vi kommer att skjuta mot ribban. 5 skott var, den som sätter mest vinner helt enkelt. Ja. Blir det lika så kör vi 1 skott i förlängning bara. Jag säger så här, lycka till mig inte för mycket. Ja, tack så mycket. Nu kör vi. Ja. Kör en klönsfön som börjar då. Ja. Sten, sax, påse. Kan inte klippa i sten. Då får du börja. Jag börjar. Ja, okej. Okay. Oh! Aj. Första frågan är, skulle det vara en final mellan Djurgården och IFK Göteborg, vilket lag håller du på då? Och du måste välja ett lag. Måste jag välja ett lag? Det är ju som att ha 2 bästa kompisar, eller 2 brorsor och måste välja någon. Ja, jag kan tänka mig det. Det är väldigt svårt att välja bort någon. För mig handlar det väldigt mycket om relationer. Alltså, det är 2 klubbar som har tagit hand om mig nog oerhört. Ja. Och välja bort någon av dem, det skulle kännas väldigt konstigt. Så att det handlar mer om känslor och relationer med människor och som har fått hjärta för klubben, med klubbkänsla. Så jag kan inte säga att jag måste välja. Nej, jag kan inte välja bort. Jag kan inte välja. Nej, jag är ledsen. Ronaldo eller Messi? Messi. Messi? Ja. Själv är jag Ronaldo-pojk. Jag såg nästan besviken ut. Lite sådär. Henke eller Zlatan? Oj, 2 fantastiska spelare. Nej, jag säger Zlatan ändå. Det är den största som jag har haft. Alltså det är, måste jag säga, Henke i alla ära. Han var ju grym karriär och allting sen. Men Zlatan har slagit Henke. Ja. Härligt. Jag tycker också Zlatan. Ja, vad skönt att Zlatan blir besviken den här gången. Det klarar mig. Du kan ge mig en liten hint innan. Så ska jag svara samma. Sen är det någon som undrar vilket lag du håller på i Premier League. Men du kanske inte ens gillar Premier League? Jo, det gör jag. Men jag gillar ju dem som spelar bra fotboll. Det är likadant. De som jag vill säga vinna Champions League och allt sånt där. Och jag tror att det är så viktigt, för de är sådana förebilder för alltså fotboll för en del år framöver. Ja. Så jag är väl lite sådär att jag gillar Bayern München, Barcelona, Tottenham.
Tottenham gillar jag nu. Liksom, jag tycker att de spelar bra fotboll nu. Liksom. Det är lite sådär att jag kan gå över. Jag har inte så tycker jag att det är lite roligt med Everton om de går bra för att jag har varit där. Nej. Men det går inte att jämföra med kanske Blåvitt och Djurgården och där jag har spelat, för det var så kort tid. Liksom. Ja, det är men ändå lite sådär att det är lite roligt. Men jag vill att de som spelar bästa fotbollen... Jag tycker det är ett bra svar. Ja, vi kan ju säga så här istället då. Vi säger att du får en ny klubb i Allsvenskan och du får värva en spelare. Vem du vill, vem hade du tagit in till laget då? Om det laget var ett tomt lag. Ja, nej, men ett tomt lag. Ja, men jag gillar en sån som Sören Riks i Blåvitt bland annat. Alltså, kreativ, målfarlig, bra lagspelare. Ja. Alltså, som har det mesta liksom. Ja. Och han är ju alltså ute i mitt fält. Han gjorde 10 mål tror jag förra året. Ja, något sånt var det. Alltså, så jag menar, och bra framspelare, bra avslutare, bra speluppfattning. Rätt snabb med boll och utan. Han har det mesta liksom. Ja. Så att... Det var ändå ett av namnen som ploppade upp. Så jag säger Sören Riks för att komma med svår utan att vara det här skyttekung, de som leder, utan som är ganska komplett tycker jag, som fotbollsspelare. Nej, jag tycker det är bra svar. Bra val. Bra val. Ja. Igen. Ja. Jag undrar, vad är ditt bästa minne som aktiv fotbollsspelare? VM-bronset 94 när vi kom hem. På stan men vad är det godaste då, att ta SM-guld som spelare som tränare? Är känslan likadan? Nej, alltså det är lite det här. Alltså, som spelare så lever du bara vad gott i vann. Och så är det inte mer med. Så reflekterar man inte över samma sätt som man reflekterar som ledare. Så det är kanske på ett sätt är det ännu större som ledare. För det är mycket mer frågor att hålla reda på. Ja, det är klart. Alltså, jo, men för att hela gruppen ska fungera. För att hela föreningen ska fungera. Liksom. Så är du en bindande länk i det hela på så sätt. Ja. Men... Ja, nästa fråga är egentligen omvänt bara. Sämsta minnet som aktiv spelare? När vi åkte ut från Bayern München 94 med Blåvitt i Champions League kvartsfinal. Det var... Ja, den var jobbig. Vi spelade 2 oavgjorda matcher. Vi spelade 0-0 borta och gjorde en taktiskt väldigt bra match. Så låg vi under med 0-2 hemma och sen lyckades vi reducera, sen kvittera. Och tyskarna sa det själva, hade det varit 5 minuter till så hade de nog torskat. Alltså? Ja, för att vi kände att vi liksom tog över och sådär. Så det var väldigt besviken. Och då var det också så att vi hade liksom tränat hela vintern för den här matchen. Liksom. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, så den var jobbig. Fan mig, jag som är 29 år gammal låter helt sjukt när du liksom, vi var med Blåvitt kvartsfinal mot Bayern München va? Ja, och så besviken ja. Att du inte ens vann den liksom. Ja, ja men, lite så. Ja, men det var en av de största. Det var riktigt jobbig motgång på så sätt. Formledare, men han är en ung kille och han vill bli fotbollsproff så han undrar något bra tips. Jag vet att det är lätt att säga träna hårt, men om du ändå liksom varit tränare i IFK Göteborg så här, har du något bra tips? Vad kollar ni på när ni scoutar kanske folk? Det handlar ju väldigt mycket om att träna hårt och ha en bra karaktär och vilja. Men samtidigt får man inte glömma att det är väldigt många spelare som lägger av och har roligt på vägen. Ja. För jag kan känna så här, jag tränar hårt och så här, men jag var nog inte den träningsflitigaste av alla ändå, om jag ska vara helt ärlig. Men däremot väldigt mycket med boll. Ja. Men, och det var viktigt för mig. För att det var roligt. Ja. Annars hade jag nog lagt av och spelat om jag ska vara helt... För jag var nog inte alltid så här att jag måste dit, jag ska bli proffs. Utan jag spelade för att det var kul. Sen växte det här under vägens gång. Och kände att fan, det här kan bli riktigt roligt om jag fortsätter liksom att vara seriös. Så där. Men såg alltid till att försöka ha roligt på vägen. Ja, exakt. Och det... Jag var nog inte snabbast på fystester och sånt. Eller jag var inte det. Men jag sprang nog ganska mycket på matcherna. Men det var nog bara för att den här med bollen. Så att jag försökte liksom hålla upp med min fys. Jag spelade innebandy, jag spelade bandy, jag spelade hockey, jag spelade fotboll. Okay. Jag spelade allt som har med boll att göra förutom pucken när det var hockey. Liksom. Så det är ett bra tips då att man inte bara spelar fotboll, att man har flera olika sporter kanske? Jag tror att det är så. Men tyvärr så tror jag att många limiterar sig bara för att det är så mycket träning med kanske fotbollslaget. Men ibland kanske... jag ser till att man har roligt på vägen så att man inte tröttnar när man är 15-16. Nej, och jag tror inte det är en nackdel att hålla på med en annan sport. Nej. Så. Nej. Om man nu får det för att träna. Ja. Det kanske jag säger något riktigt dumt här till några ungdomar. Ja. Okej, okay. Vi är framme på sista frågan helt enkelt. Ja. Vilka vinner Allsvenskan i år? Delad första plats mellan Djurgården och Blåvitt. Du tror det? Ja, exakt. Det blir det. Det var lite fegt svåra. Var det? Ja.
Tyckte du? Nej, det tycker jag inte. Men, du frågar mig, jag tror på det. Okej, vi godtar det svaret. Ja, vad bra. Tack så mycket för att du ställde upp. Tack så mycket. Och kommentera om det är någonting ni undrar över här nedanför. Lämna gärna en like efteråt och prenumerera om du är ny på till kanalen. Tills vi hörs nästa gång, för att ha det bäst. Tja! Ha det bäst, hej då! Så alla sju matcherna här är en förväxt. Jag har köpt blå i kopp.